Tjena och välkommen ska ni vara tillbaka! Okej, det har varit skitlänge sedan vi har varit nu. Jag har varit nu borta och det är för att jag vill fira jul. Att du spelar in en video på typ 3 veckor eller? Om inte jag. I alla fall, det här är en helt ny Let's Play. Och jag redigerar med min dator, den är inte ny. Jag hoppas att ni gillar grafiken och det är enorm, alltså jag är gigantisk stor fil beroende på hur länge man spelar in. Det blir bra. Jag är precis en zombie. Okej, så då funderar vi ni så här då. Okej, ska du köra Let's Play? Ska du fuska då också? Ja, ni kanske kan kolla här i inställningarna. Achievements can be earned on this world, but you must sign into Xbox. Xbox Live account och earn Microsoft account står det egentligen, men ja, jag kommer inte scrolla ner någon mer för att jag vill inte att ni avslöjar vad som finns i den här sidan. Jag ska utforska allting själv och första steget i min plan då är att vi ska bygga ett hus. Vi ska bygga ett fint hus. Gammalt sätt. Sen kan vi utforska lite också om vi hinner. Dags och böj nu. Dags och ta och fixa trä. Dags och ta och fixa trä. Vi har varit borta väldigt länge. Sagt vad. Nu har jag, det är också på grund av att jag måste mixtra så mycket med OBS-inställningarna. Jag önskar att det inte var så mycket krångel, men det är det. CPUn blir jättemycket röd om jag kör på X264. Därför använder jag en annan enkoder som jag laddade ner. FFmpeg. Det kanske inte är något, den bästa för att det måste ha så hög bitrate och på 12 000 dpi kan den komma till om man trycker på mittenknappen och det är ganska snabbt. Och jag använder inte det utan jag tar vanlig dpi. Perfekt sensitiv för Minecraft då. Så ja, det är det jag har fått. Och så gaming tangentbord som lyser. Det är bra. Bra presenter alltså. Det hade jag önskat mig också. Så det är ännu bättre att jag fick det som jag önskade mig. Kan jag komma ner? Men du vill inte komma någon till video. Jag måste redigera den här och det kanske tar en timme att redigera. Det tar inte en timme att redigera utan det tar en timme att rendera video. Så. Och just det, det måste jag också fixa. Det måste jag komma ihåg. Någon påminnelse. Gott folk vid 60 box. Det blir paus nu. Paus. Så, då var tillbaka gott folk. Det var pausen. Det blev bara nedtonat. Har vi någon mer träd? Vänta, ramlar jag ner? Jag kommer upp här igen. Vi klipper nu så att vi kan komma någonstans. Vi ska till exempel ner och mina sten. Så vi hörs när vi är ner och ska sa sten. Så! Då var vi tillbaka efter passen och nu ska vi ner och mina. Jag klippte lite tidigare. Aj! Oh, vad tur vi har med den här sidan. En bra sid. Det här tror jag är bättre sidan till the gaming sid. Det tror jag bara. Jag känner på mig att det här kommer vara en jättebra sid. Just nu är det natt och jag har night vision shader på så att ni ska kunna se när jag är ner och minar här. Jag behöver inte heller använda. Jag behöver heller inte använda facklor. Facklor. Låt jag komma. Nice. Det är någonting där nere va? Var nere här. Där. Så. Jag vågar inte göra något annat. Kan jag komma upp här? Men. Goddammit. Så. Kom upp. Vart var det lugnt? Jag dör inte. Jag har inte tillräckligt mycket sten.
fire och fixa kol, massa saker sånt. Mycket bättre. Hallå! Du kommer från en juletime. Paus! Då var jag tillbaka. Gott folk, vi ska bygga hus. Jag behöver bara material. Det är ungefär en slags sten. Bra så. Jag gillar inte att det är så långsamt. Nej. Det ska inte bli så här fult hus. Nej. Juletime ska bygga ett riktigt fint hus. Ungefär som man gjorde i hardcore. Mode. Vi kommer snart också köra ultra hardcore mode efter att jag är klar med den där serien som jag. Det kommer ju faktiskt bli kul. Jag har en stack tebocka va. Har jag trä på mig, massa trä. Men var är mitt där? Ja, det räcker. Gött. Så. Var allt det här. Jätteonödigt. Det tar jättelång tid att fixa det. Så. Här. Jo! Vart ska vi bygga hus då? Vi bygger väl här någonstans va? Nej. Jag ser perfekta bilden av ett hus här. Så, vad är det? God folk. Vi håller på att ska försöka bygga det här huset. Okej, så då ska vi se här. Jag har typ en bild i huvudet på hur huset ska se ut. Jag tänker ha fyrkantigt ut. Jag bygger alltid fyrkantigt. Jag är aldrig runt. Kan inte bygga runt i kraft. Kan, men då blir det inte, alltså det blir fortfarande blockigt. Så. En, två, fem, sex. Det ska vara 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 11, 12. 3, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14. Nej, det går inte. Jag bygger lite fel här. Jag undrar om det här blir en bra fyrkant. Jag tror inte det, men jag hoppas det. Där över. Är det en bra fyrkant? Måste vi gå in i F5 och titta? Ja, det blir en perfekt fyrkant. Underbart. Kista vill jag också göra. Jämför en kista. Men jag vill crafta själv. Dumma skit. Då kan vi crafta en kista. Yay! Jag vet hur man gör. Jag har faktiskt kört Java förut. Java! Och så ska vi se. Då ska vi ha logs. Det blir bra. En över. Och så har vi en dubbelkista. Boom! Det är underbart. Och nu vill jag fixa en... Sån där. Så. Om det där. Jag orkar inte ta bort det. Det är bara det. Järnpickaxe. Så. Och järnyx också. Nej! Vi har inte tillräckligt. Ja. Maten är klar va? Är klar. Jag kommer inte räcka, men det räcker någorlunda. Kan jag gå bort där och kolla och se om det är någon, till exempel en, vad heter det? Någon blomma där borta som jag skulle vilja ha.
Då tar vi sista här och så. Det där vill jag ha med mig faktiskt. Dö. Men, dö! Dö! Nej! Nej! Det är inte sant! Gott folk! Vi har hittat en spawner! Jag tänkte väl att det var bra idé att... Nej! Aj! Aj, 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 aj. Det är spindelspawner! Åh oh, nej, jag hatar spindelspawners! Åh ja, åh ja, nej! Det är bra. Där. String. Anna. Åh. Pumpkin seeds. Och andra seeds. Ja, men vi tar det här, va? Ja, det gör vi. Haha, guldäpple! Och en music disc cat. Den. Just det, vänta. Är inte det en... Eller Times disk. Jag har ju gjort ett eget. Ta de här kisterna faktiskt. Alltså. Det är bra att ha ändå. Men alltså, hur kan det spånas? Alltså, vad heter det? Generera en dungeon så här. Alltså, det här är helt sjukt. Det här är en exposed dungeon. Gott folk, jag vet inte vad jag ska göra. Jag kan göra en, vad heter det? En som en spindelfarm här och få XP, men det tänker jag inte göra nu. Nu tänker jag gå tillbaka och försöka fixa mer med huset. Kanske fixa lite mer trä också. Och en lama. Hej på dig. Slog dig med du. Aj! Du kunde ta mig. Aj. Kaktus. Oh, schackling! Ah, men... Dö. Ta still med schackling. Ännu ett får. Ja, men det är mat. Haja! Nu blev det ett slag. Hopp. Det är ju alltid ett slag egentligen, så du behövde inte hoppa. Ja, men gott folk. Nice. Alltså, vi har hållit på att börja på huset. Och hittade en... En spindel spawner. Det är very, very GG. Som en... Ja. Så. Ja! Jag hittar jättebra grejer här. Kanske inte jätte så här underbara grejer, utan det är ganska bra grejer faktiskt. Ring, lägga till. Pumpkin seeds. Är det, ja, det är pumpkin seeds. Är det beetroot. Bajsa. Det där tänker jag fixa sen. Ja, men gott folk. Det är very, very GG. Jag har hittat en spawner. Det är ju jättebra. Jag har hittat en. Jag tror inte det kan bli en andra, för att det är väldigt ovanligt. Men det här kanske är världens bästa seed, helt enkelt. Men, boom. Ja, men i alla fall. Så det är ju jättebra. Gott folk, nu tänkte jag ta en liten paus här. Så syns vi efter pausen. Gott folk, då var vi tillbaka. Jag har gått ner i minen här. För att... alls tillbaka. Gott folk! Ah! Lite zombie! Aj. Nej, va? Nej, är det en spawner här? Det är spawner. Åh nej. Det är en zombie spawner. Oh my god, hjälp! Det är en zombie spawner. Hjälp. Jag måste upp och hämta facklor. Det är snabbt. Åh, creeper.
Det är så mycket mobs. Just spring upp. För folk, jag hittade en presentivspanare. Oh my god. Oh my god. Jag gick ner här lite till och kollade en grej för att jag skulle hitta ett skelett och döda. Och så skulle jag smälta det och så ska jag göra en ljusgrön säng. Men då såg jag massa zombies och så gick jag och kollade efter. Och jag hittade en zombiespanare. En till. Usch. Ja. Very giggy. Hitta en till zombiespanare. Hur kan man hitta så många zombiespawners? It's not possible. You can't find so much. That's incredible and impossible. Få zombiespawners vid spawn typ. Nice. Jag tänker gå in dit och kolla vad som finns. Sen tänker jag ta och täppa för den. För att nu har vi en zombiefarm och... kan vi göra en zombiefarm och en spindelfarm? Just det, vi har spelat in i 16 gigabyte fil. Alltså det är så många, oh my god. Gå ner här. Och det är säkert en massa zombies här. Är det zombies här? Oh my god, det är en zombie spawner. Det var en zombie spawner. Då spärrar vi in oss med järn. Nice. Ett till guldäppe. Tackar. Rottar. Name tag. Vad är det där? Bane of Arthur. Multishot fire protection. Ja, men det här kommer jag nog använda på en crossbow. En till music disk. Jag tänker inte ta en till. Alltså den där. Cat. Den vill. En saddle. Bra. Då kan vi fixa en häst. Ben. Och bröd. Bra. Very, very GG. Alltså, this is good stuff. Really good stuff. Alltså, det är fortfarande en massa... Men varför är det full... Alltså, jag hör ju zombies överallt. Det är en tillspanare, eller hur? Nej, det är impossible. Va? Det är tillspanare! Det är tillspanare. Aj. That's impossible. That's impossible. Men det har bara inga kister. Vad konstigt. Jag har alltid fick kister. Okej, ingen kista här. Sjuk. Jag hittade precis en till zombie spawner. Helt sjukt. Alltså, jag hittade 3 stycken spawners. Finns det en till? Alltså, då undrar jag verkligen. Är det här sidan ska den här? Sidan ens existera? Som gör det ut på Jolle Times. Let's play säsong 2. Avsnitt 1. Vi hittade 3 spawners. Har börjat med grunden på huset. Hittar name tag och sadel. Och vi hörs i nästa Let's Play-avsnitt som kommer ungefär på lördag, söndag, tiden ungefär. Hejdå!